Det var väl det jag tänkte. Det lät precis som att vi har kommit till Dalhalla. Till Dalarna! Stor ära för Hammerfall att spela här i Dalarna ikväll. Och som de sa tidigare, vi spelar in hela konserten. Det kommer släppas på en DVD som säljs över hela världen. Så visa nu var skåpet ska stå. Okej! Vi kommer bjuda på en del gammalt material, vi kommer bjuda på ganska mycket nytt material. Och däremellan så tänkte vi ha väldigt, väldigt trevligt tillsammans. Vi går tillbaks, året är 1981. En liten snubbe på 11 bast går in på skivaffären i Mora och köper sin första heavy metal-platta. Skivan är Saxon Strong Arm of the Law. Är det någon här som inte vet vad en vinylplatta är förresten? Du vet inte det, nej.
Jag ska förklara det sen. Nej, det är ingen MP3 heller, utan att det är en helt annan sak. Skit i det nu. Så fort jag kom hem och lyssnade på den här skivan, så var det som att en röst talade direkt till mitt hjärta. Rösten sa så här: Joakim. Ja. Vet du vad du ska göra resten av ditt liv? Nej, svarade jag. Vet ni vad? Nu gör vi det tillsammans. Det är dags att bang your head! The metal struck like thunder. The harmonious noise all linked in one voice, a croon across the nation. So I stripped and tore, couldn't resist that power. The music I heard, the thunderous words, a gate to liberation. It made us rock, it made us lose our self-control. Stand together till the end. This is our destiny. I will our life around the crown. Our dream is ours to dream. Our beats are beat forevermore. From the halls of currency, the decline of man.
for thunder, call for rain. Let us meet at Genesis. Save us from the unholy pain. The unholy pain. Underbart, tack så jättemycket. Otroligt kul igen att få vara här. Det är 15 år sedan nu vi släppte våran platta Glory to the Brave. Och det firar vi just med att spela in den här konserten. Vi släpper även ett eget rödvin idag, så ni som är 18 år eller äldre, testa gärna Hammerfall-vinet. Jag lovar, det roligaste av allt är att det är nog fan det enda man inte kan ladda ner från nätet nu för tiden. Så är det fan med Hammerfalls rödvin, så att njut mina vänner. Så är ni redo för lite mer nu då? Pontus vill gå hem tror jag. Han hoppar lite för snabbt fram där. Pontus, är du med? Pontus är med! Dalhalla, är ni med? Är ni med? Let's get it on! One-man army.
get away. No time for your last breath when the prowler's beams are from behind. An outlaw chasing outlaws, hunter takes his prey. The law of the jungle he obeys, craving for the danger to even out the score. Face to face, once and for all. För frågan om att komma och spela på Dalhalla så tog det 2 minuter, så ringer telefonen. Jag svarar, så är det en snubbe som du, jag hörde att ni ska spela på Dalhalla. Ja. Får jag vara med då eller? Ja, vad fan, du slutade för 4-5 år sedan grabben, så att tyvärr du har inte någon plats här. Men han ringde och tjatade och tjatade, och han måste väl respektera 10-11 år i bandet, en ganska ansenlig tid, så att han fick komma hit. Stefan Elmgren! For the sun, the luminous moon will take us high on the ground. Collecting the stars, we own the power that is greater than all. Boom, loud, brown. Bye.
totalt, ni har fattat helt fel. Här har vi en kille som, när vi hade kul, satt han i bussen och läste böcker. Och vet ni vad? Det är därför vi fortfarande hankar runt i en turnébuss och han är pilot på heltiden, jäveln. Ska vi låta han få spela en låt till innan vi skickar iväg honom? Det bästa av allt är att scenkläderna passar fortfarande, så att ja, du kan få köra en låt till. Vad säger som lite Fury of the Wild?
said, our day is done, I'm left here wondering, is this the end, my final words to you? Day turned to night, now you're gone, I'm left here pondering, can this be true, are we real? One more day.
Ni behöver inte bli trötta nu, va? Ah, fy fan vad härligt att höra. Vet ni vad? Det har ju gått 15 år sedan vi släppte vår debutplatta Glory to the Brave. Det var faktiskt så här att 1996 så fick jag ett telefonsamtal ifrån Jesper Strömblad som då spelade både In Flames och ett band som hette Hammerfall. Och det var så här att bandet Hammerfalls sångare hade dratt på turné och de behövde hjälp med en spelning. Så att, fan, så jag har inget bättre för mig. Jag var ledig från Åhléns, så att varför inte göra ett gig med Hammerfall? Det lät som att de lirar heavy metal och, ja, varför inte? Det roligaste av allt är att han har inte fått tillbaka sitt jobb än, den här killen som sjöng då. Men det är dags att släppa tillbaka honom till Hammerfall. Hammerfalls originalsångare från Dark Tranquillity, Mikael Stanne! We'll be right back.
Tack så jävla mycket Dalhalla! Får jag presentera på min högra sida, här har vi honom, pudeln ifrån Stockholm, Pontus Nordgren. Det är också så här att när vi spelade in Glory to the Brave för 16 år sedan så hade vi med en hyfsat snygg basist. Men han ringde mig och sa, du Joakim, han ringde på vanlig telefon, ingen mobiltelefon, sa du Joakim, vet du vad? Ni är för fula i bandet så jag slutar. Hur fan ska man tolka det då? Så han drog till Mexiko och så bildade han ett black metal band. Det gick så där faktiskt. Han ringde mig och sa, vet du vad Joakim, får jag komma tillbaks? Men det är väl självklart. Allting är glömt, allting är förlåtet. På bas, Fredrik Larsson. Hur många här kommer ihåg 80-talet? Oj då, vad gjorde ni på 80-talet då? Nej, ni drack för mycket hembränt, jag vet. Jag är också från Mora, jag är från Dalarna, så jag fattar grejen. Men vet ni vad? Det fanns en snubbe som hette Yngve Malmsten som slog igenom dem. Yngve Malmsten? Snubben bakom trummorna har lärt Yngve allting förutom att spela gitarr. Den här killen hade varit multimiljonär om han hade sparat sina pengar. Men istället så valde han att slå sönder hotellrum. Han valde att slå sönder hyrbilar. Han valde att leva livet och ha jävligt kul helt enkelt, eller? Men som straff så sitter han här bakom trummorna. Anders Johansson! Och på min vänstra sida, en kille med många olika skepnader. Han byter kläder minst lika ofta som Charlotte Perrelli. Oscar Droniak! Och mina damer och herrar, trots min härliga göteborgska så älskar jag Dalarna. Mitt namn är Joakim Kantz. Och välkomna in på scenen. En av de två originalmedlemmarna här på scenen idag. Mina damer och herrar, Jesper Strömblad! Och det blir ingen vila förrän The Dragon Lies. Through the valley of thunder and rain.
Tack ska ni ha. Helt underbart. Vad säger ni om jag säger Let the Hammer? Oh! Vad säger ni om jag säger Oscar? Ha. Den tar vi inte en gång till. Jag säger Let the Hammer! Oh! Let the Hammer! Oh! Det är nästan bra alltså. Men vet ni vad? Nu vill jag att ni ger mig den längsta, den högsta och den vildaste fall genom alla tider. Det här ska höras på DVD:n över hela jävla världen. Jag sa Let the Hammer! Nej, nej, nej. Ja, ni ska hålla igång mycket, mycket längre än så. Killar, jag vet, ni orkar oftast inte hålla på så länge. Men tjejerna, kom igen nu. Grabba tag i grabbarnas pungkulor. Så sa vi Let the Hammer! För sista gången, Let the Hammer!
Och hammaren föll jävligt hårt här i Dalhalla ikväll. Vet ni vad? Under våra första 15 år så har vi varit med om väldigt mycket roliga saker. Vi har turnerat runt 5 varv runt jordklotet. Vi har 2 indirekta OS-guld i curling. Vi har varit med och invigt Europamästerskapen i friidrott i Göteborg. Men det finns väl en sak som kanske toppar det mesta av det här. Det var när vi blev inbjudna på alla tiders Melodifestival och hylla en av de stora hjältarna inom svensk musik. Mina damer och herrar, välkomna in på scenen, Roger Pontare! Då kör vi. Jag blev fångad i ett mörker, jag såg inget ljus, fast allt runt omkring stod i brand. I lågornas sken fanns mitt hopp och min tro, som virvlade bort och försvann. Ge mig min styrka, ge mig kraft att försvara mitt land. Ge mig en väg att gå. Jag ser i sanning krigarens hand. Vill ni att jag vänder om och slåss för det? Släcka min brinnande tröst. Gud till bergen när gryningen kom. Plötsligt jag hörde en röst. Vindarna viskar. Jag hör hur de kallar mitt namn. Jag har en väg att gå. Jag ser ett tjärn i krigarens hand. Yeah. Det är aldrig sviker jag mitt land när vindarna
precis vi tar det bästa vi vis tung och torat ett tung korat blodomen tisat i en ett gestapen och testapen för att du i kjellemis sorsalo. Silent wind can blow the candle out.
komma ner härifrån nu. Pontus, fortsätt spela. Jag ska hitta ner den där på trappen. Hur jävlar vad det regnar. Blir ni blöta där ute? Det blir jag med, för jag går på taket just nu. Och jävlar vad kallt det var här då. Jag tror man går ner. Har ni haft en bra kväll då? Tycker ni om regn? Men Sverige är ett fantastiskt land att bo i och leva i. Men fy fan vad svensk väder suger. Och nu är ju Team Kans omklädningsrum. Det skulle jag inte vänta lite här. Jag har hos er om 30 sekunder. 29, 28, 27. Räkna ner. Down bended knee, I pray, bring courage to these souls. Make them live forever in the heart of the bold. So I say farewell, my friend, I hope we'll meet again. When my time has come to fall from rain. I take leave of you and spread your wings and you will fly. Protect us, bringing us down to the ground.
judgment bell will chime, cry a thousand tears, round up one more time. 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 Större applåd för alla här på Dalarna ikväll. Fy fan vad ni är underbara. Nu är det upp till er. Antingen så kan vi gå av, alla åker hem, eller ska vi köra lite mer? Ska vi köra lite mer? Vi ska köra den låt som kanske summerar ihop vad det här bandet handlar om. Om våra ideal. Att vi är heavy metal, vi älskar musiken som vi spelar. Det här är ingen trend, vi följer våra hjärta. Mina damer och herrar, det här är låten som heter Hammerfall. What's right and what is wrong? Don't lose your faith, don't sit there in silence. Show your strength, let's heal the millions. Let go. Live forever, one for all, together, standing strong.
samtliga händer upp i luften. Och när jag säger samtliga, då menar jag varenda jävla hand här ikväll. Dalarna, Rättvik, Dalarna, Sverige, är ni redo? Jag sa, är ni redo? It's hammer time! Just follow your heart, don't listen to the crowd. The whisper of their voice is calling from inside. Time long forgotten will soon come again. Jag orkar inte gå av scenen faktiskt, för det är så långt tillbaka, så jag står kvar en liten stund till. Tack så otroligt mycket för de första 15 åren med Hammerfall. Vi har haft en magisk resa så här långt. Vi kommer ta ett break fram till 2014 för att orka med ytterligare 15 år. Är ni med oss på det? Orkar ni med 15 år till av Hammerfall? Men nu börjar jag bli törstig. Ni fryser, ni är blöta. Fredrik måste duscha. Anders, nej jag vet inte fan. Vi kallar in alla på scenen. Team Kans, Roger Pontare, Mikael Stanne, Stefan Elmgren. Jag tycker vi tar in Crucified Barbara också faktiskt, för de är så jävla härliga. Jag måste säga så här, två OS-guld i curling är fan inte att leka med. Så vad säger ni? Hur kan vi lämna Dalarna utan att sätta era hjärtan i brand? Kan ni första versen? Kom för mig då! We saw the... Everywhere, the freedom call is ruined there.
Tack så jättemycket. Stort tack också till Momo Jord som har gjort en eldshow för oss. Kör försiktigt hem nu så ses vi snart igen, okej? Okay?